ska börja som de gör på SVT. Vi får kanske börja tejpa över såna här saker. Ja, just det. Vi vloggar på en måndag igen. På en måndag igen. Det blev lite för mycket som hände där i fredags. Det är ju det här med flytten som ställer till det i våra scheman. Du ska flytta med till hamnen. Ja. Det ser jag för att du har en gul lapp på dig. Just det. Nämligen. Ingen reklam här i onödan. Det får räcka med kortleken. Ja, exakt. Och det här är den näst sista vloggen. Jag tror vi hinner smyga in en vlogg till innan vi börjar riva studio här på torsdag. Ni som är lite uppmärksamma kanske på campus har sett att den här salen 228 har vi rivit. Ja, det är salar. Ja, och även nere i källaren och sådär har det ju försvunnit lite salar. Och på torsdag kan man ju säga, eller onsdag egentligen sista dagen då man som student ska befinna sig på Kalmar Nyckeln. Sen, ja, ni får befinna er här sen också, men det finns liksom inte så många ställen att sitta på. Ni får en karantän där på en vecka då ni inte har någonstans att vara direkt så. Den 6 december så är ni välkomna ner i hamnen, eller universitetskajen, för då är det öppet för fullt där nere. Ja, och även studenterna kommer in med sina kort. Då flyttar ju vi, så det blir full rull i korridorerna där i alla fall. Japp. Så 6 december sen. Men vi säger väl lite om det fredag. Eller inte fredag, men nästa vlogg här i slut. Vi ska titta lite på den här kursen istället, som vanligt. Jag fick ju ställa in torsdagsföreläsningen. Det var lite dörlig faktiskt, så att det var därför. Det var inte flytten som ställde till det, men jag har... Å andra sidan tittat igenom den här lektion 4 här, den inspelningen som finns från förra året, och där ganska sällan, men just den här gången hade jag faktiskt ingenting att ändra på i den. Mm. Utan där var allting korrekt, vilket gör att den fungerar jättebra att titta på. Och jag måste trycka på vikten av att faktiskt göra det innan nästa föreläsning som är imorgon, tisdag. Mm. För allting bygger på det här med den händelsestyrda, att kunna skapa events. Förhoppningsvis har de flesta, eller skapa events, att kunna i alla fall lyssna på händelser som inträffar i webbläsaren. Förhoppningsvis har de alla gjort det redan. Räcker det bara med att lyssna på den, eller bör man göra några övningsuppgifter också? Går man in på den så kommer ni att se att den här Bartboarden har vi del 2 av. Första delen handlar om domen och andra delen handlar om... att koppla händelser. Mm. Jag rekommenderar starkt att man också tittar på den. Mm. Och vi fick lite, vi kanske ska gå igenom det. Vi fick lite frågor här om vilka övningsuppgifter man bör göra innan man ger sig på examinationsuppgift 2. Examinationsuppgift 2 har ju deadline här, kan det vara 12 eller något sånt där? 11 december. Så att efter, kan man säga, morgondagens föreläsning, så är det, tycker jag, det ska vara fullt fokus i alla fall. Eller börja smyga igång med den här examinationsuppgiften. För då har ni allt ni behöver för examinationsuppgiften. Ja, i teorin. I teorin, ja. Men kanske inte i praktiken. Och därför är det kanske viktigt att man jobbar igenom övningarna. Så vi tittar lite på det. Vi går in under övningar. Den här första, Tiny Tunes, den tycker jag absolut man ska köra igenom. Och den bör man kanske nästan vara klar med. Den hör ju till den föreläsningen som var i tisdags förra veckan. Så den bör man göra. Samma sak gäller kanske Temple of Doom. Är inte så dum. Den handlar ju också om att hantera domen. Känner man att man har koll på det så kan man kanske hoppa det här. Det är ju samma sak med Elenuit. Mm. Den är också dommanipulation. Så att, lite parentes kanske på de här två. Ja, men någon av dem bör man ha gjort i alla fall. Absolut. Och absolut i minsta fall Tiny Tunes. Mm. Så i princip det sämsta man kan göra är att hoppa rakt in på Bartboard. Ja, Tiny Tunes bör man nog i alla fall, så man har lite känsla för det där. Sen kan man gå på Bartboarden, och som jag har sagt tidigare, ni får jobba som ni vill. Vissa väljer att först försöka själv och sen titta på inspelningar. Vissa kodar med under inspelningarna och pausa. Så där. Det är ju helt upp till er själva att hantera det där. Men ni har båda inspelningarna här också. Här återigen en sån här click game. Det också handlar om att sätta händelser och jobba med händelser, så där får ni jättegärna göra.
också kanske inte den absolut viktigaste av alla övningar, utan Bartboarden är väldigt viktig. Sen kommer en viktig också, och det är den här som heter Autocomplete. Mm. För den sätter lite arbetssättet, hur man jobbar med den här andra examinationsuppgiften. För det här handlar nämligen om att göra nätverksanrop. Mm. Och i den här, det är en ganska lång inspelning om inte jag minns fel. Nu när jag öppnar den här så kommer vi säkert att få igång ljudet här, så vi ska bara se. Nej. Jo, nu har den säkert kört igång ljud. Bara för att jag såg inte den där. Ska vi dra ner ljudet så att vi inte får något ljud. Den är 1,5 timmar lång. Och här gör jag egentligen, om jag inte minns helt fel, en resa från hur man jobbade med så här callbacks-funktioner, jaha, kopplade okay. till event, till att gå över till det nya Fetch API-et med promises. Jag minns faktiskt inte om jag också kommer in här, ska vi se på sen. Wait och på Wait och Sync, som är det jag kommer gå igenom imorgon bland annat. Det vill jag nog. Vi kan väl hoppas på det. Ja, kanske. Men annars börjar det bli dags att uppdatera det där demot kanske. Så det är inte så gammalt. Ja, men den i alla fall passar väldigt, väldigt bra att titta på efter morgondagens föreläsning i alla fall. Nu känner jag att det blir väldigt meta när jag sitter mitt i allting här. Jag fattar att man har gjort om lite grejer. Jag är inte riktigt bekväm med webbläsaren. Så, Memory Game kan ni vänta med lite. Mm. Visst, den tar inte upp så mycket nytt. Det är Doom, det är Event och Timer. Så det är egentligen inga konstigheter. Men ta den till examinationsuppgift 3. Den ingår som en del där i. Mm. Så Autocomplete och Bartboard och Tiny Tunes. Absolut minimum. Yep. Men inget dumt att göra de andra med. Sen har jag fått lite frågor. Ja, det finns ingen lösningsförslag. Ja, det kanske är att jag har glömt att länka det på vissa fall. Går ni in på en exercise på det här sättet. Kommer in på GitHub. Så kan ni alltid välja branch här. Då hittar ni en solution branch. Går ni in i solution branchen så hittar ni lösningsförslag på applikationen där i då. Mm. Nu använder jag ju tyvärr require här. Jag har inte ändrat det, utan det är ju import som gäller i den här kursen som jag sagt tidigare. Det om övningarna. Sen kommer vi nog återkomma lite till morgondagens föreläsning. Kommer vi behöva diskutera lite här sen, tror jag, för det är många nya koncept. Mm. Något som är jätteviktigt, jag trycker på det i den här fjärde föreläsningen. Jag kommer att trycka på det imorgon på morgondagens föreläsning. Och det är det här hur man hanterar den här så kallade eventloopen, eller kön. Det är en sån här det är en teori. Det är ingenting som man, det är ingen kod som man skriver. Nej, men, det... men att förstå den teorin gör allting så mycket enklare. Mm. Eller har jag fel? Nej, och framförallt, nu kommer jag inte riktigt ihåg, men var det som så att du visade någonting ifrån någon konferens? Ja, det finns ju What the heck is the event loop, ja, anyway. Den delen av föreläsningen alltså, som tar upp det här, alltså, det hjälper en att verkligen förstå hur saker och ting fungerar. Ja. Och kanske varför det inte fungerar i vissa sammanhang. Ja. Att ha den modellen det, liksom. Det är superviktigt, men jag misstänker att du kommer köra den. Jag kommer att visa dig verktyget den, till och med imorgon. Ja. För det hjälper till väldigt mycket för förståelsen av det här. Japp, det om det. Jag tänkte vi ska prata lite om, för det kan vara intressant att ta upp i den här kursen. Det kom en... hur är det? Nej, det är inte den. Den håller på fortfarande, det kan ni göra. Men den. The State of JavaScript 2018. Mm. Det är en undersökning som skickas ut, vad står det, till 20 000 utvecklare. Där man diskuterar saker som ramverk och standarder och sådana här saker och vad som används. Mm. Och 2018 står det, den här kommer periodiskt då? Eller? Ja, i alla fall 2016-2017 och så har det kommit den 2018 också. Vi ska inte gå tillbaka, det kan man ju om man är intresserad göra och jämföra och se vad som har ökat och sådär. Men jag tänkte vi kan titta lite, för det finns vissa vettiga saker kanske. I den här kursen så pratar vi inte ramverk egentligen, utan vi är väldigt fokuserade på standarderna i kursen. Undersökningen, alltså på utbildningen så pratar vi inte så mycket om ramverk som jag sa, utan vi försöker fokusera på standarderna som finns kopplat till JavaScript.
Och det tar man upp här också, men man strukturerar det lite, för det finns ju vissa ramverk. Många har talat om React, Vue, Angular, Mongo, Express, Node. Alltså det är saker vi kommer att diskutera senare i utbildningen. Men det kan vara, vara intressant att se hur det ligger till. Vad är det som faktiskt används? Och då ska vi se, för såg den ut så här sist jag tittade. Vi ska se här, Connections, JavaScript, Flavors kan vi väl gå in på till exempel. Här ser vi ju då, man frågar helt enkelt, man delat upp det här lite, JavaScript flavors, frontend ramverk, datalager och sådär. Och här kan vi se vad det är som är populärt då. Och vi ser ECMAScript 6 som vi egentligen fokuserar på i kursen, det är ju kraftigt dominerande. Det finns ju något som heter TypeScript. Och det är ju ett verktyg som man ungefär alltså, som webpack som förkompilerar koden eller skriver om koden lite, så man skriver koden på ett lite annat sätt än vad vi gör i kursen. Sen görs det om till standard JavaScript i bakgrunden. Men det blir typat. Ja, på ett man annat får sätt. En typning då att vi måste tala om att någonting är ett heltal. Vi kan inte spara en sträng i ett heltalsvariabel och lite sådana här saker. Det är ju ganska populärt och det kommer väl från Microsoft, va? Microsoft-världen om jag inte är helt fel ute. Det är i alla fall väldigt populärt i samband med att man skriver .NET-applikation. Ja, jag menar för det är starkt typat. Precis. Kommer man från den världen så tycker man det är trevligt med starkt typat. Och då erbjuder just TypeScript det. Flow vet jag att jag läste på om vad det var, men det har jag redan glömt bort. Reason, Elm, Closure, Script. Så att det finns ju lite andra alternativ här också kanske, men jag tror inte det är fel att hålla på med ECMAScript, så kan jag väl säga. Nej, men det är ju aldrig fel, det är ju därför som vi har valt att göra på det här viset. För jag menar, kan man de här grunderna, då kommer man ha förstånd att uppskatta de här tilläggen som finns, eller vad vi ska kalla det, ramverk, funktionsbibliotek, vad det nu än må vara för någonting. För de förenklar för oss. Och jag menar, men kan vi grunderna, okej, då får vi lättare att ta till oss de här olika delarna som finns utöver standard JavaScript. Frontend-ramverk. Och det är ju det här, nu när vi använder egentligen inget ramverk i den här kursen, men vi förhåller oss till ett ramverk kan man väl säga, i och med att vi försöker skriva webbkomponenter. Det blir en form av liksom sammanhållande lim för att skapa komponenterna i webbläsaren. Men webbkomponenter är ju vansinnigt nytt. Stödet vet ni, så det är ju så i webbläsarna. Och frontend-ramverk har funnits i väldigt många år nu. React är det populäraste enligt den här undersökningen. Och jag tror det stämmer ganska väl överens med vad jag tycker man hör när det surras. Sådär att React är det de flesta refererar till. Det är ju Facebook som skapade det en gång i tiden. Jag tror att den första riktiga React-applikationen man skrev var väl Instagram, om jag inte minns fel. Jag har för mig att det var så. Och mycket byggde väl på att man hade, ja, där har man ju ett behov av att strukturera på ett stort sätt såklart. Vue är väl, jag tror det är fristående, va? Jag tror inte det är något, i alla fall vad jag vet, direkt större företag som ligger bakom det. Nej, utan och det är sen så det är väl pluggbart i större utsträckning här för mig också, va? Ja. Men påminner väl en hel del om React i grunden i alla fall. Också på och många av de här följer ju, både React och Vue följer ju intressanta designmönster om vi kan uttrycka oss som Modern View Controller, olika varianter på det. Ja. Angular, Googles, stora flaggskepp, har kommit lite olika versioner, har varit lite munhuggeri bland utvecklarna, lite för olika versioner och att det inte hanterats på rätt sätt. Ja, och vi var ju på en JavaScript-konferens för alldeles för många år sedan. Men just då så kom Angular 2. Ja, precis. Och det var ju, de var ju uppror, merparten av konferensdeltagarna som höll på med Angular 1 då. Mm. Så att det är väl lite omtvistat, att de har tappat lite momentum, har väl fått lite ryktet av sig också att vara lite tungrot i många fall. Sen finns det lite olika, Preact känner jag inte till, säkert någon avskalad version av React skulle man väl kunna gissa på. Nu gissar jag bara Ember, tror jag, visst var de och föreläste om Ember på den konferensen också. Jag har läst på om det, men det var några år sedan också. Ja, Polymer kan vara intressant att känna till, det är också Google som ligger bakom och det handlar ju om ett sätt att jobba med standard webbkomponenter egentligen. Men
ett ramverk som hjälper till att få bakåtkompatibilitet på dem där då. Nu är jag lite osäker, men vi kan titta other libraries. Jag bara fundera på om Web Components ligger med här. Det gör det. Där ser vi den, va? Så det ligger, det är många andra ramverk som kommer före, till och med jQuery här är mer populärt. Jag ska inte kalla jQuery ett ramverk, jag skulle kalla det ett bibliotek. Men, ja. Men webbkomponenterna finns med på radarn. Jag kan, utan att läsa 2017-2016, kan jag säga att den där har ökat. Ja. Sen dess är jag helt övertygad om. Ni får gärna rätta mig om jag har fel. Ja. Men, dess derivata är säkert positivare, ja, än de som ligger högre upp. Så kan det säkert vara. Jag, det är i alla fall därför vi har valt att fokusera på det. Men som sagt, alltså, Web Components, standard. Polymer går ju lite hand i hand i det fallet. Datalager, det har vi inte pratat så mycket om i ännu. I alla fall inte i webbläsaren. Vi kommer väl att börja. Vad är det för något som är här? Här är det egentligen datalager på klienten. Och databindning och sådär. Redux är ju ett sånt här verktyg som används väldigt, väldigt väl tillsammans med React. Ja, men det kan vi ju säga också, liksom, varför, alltså anledningen till att vi inte berör de här sakerna egentligen, det är ju, vi har inte kommit så långt i vår programmerandet, och framförallt våra problem som vi ställs inför under den här kursen har inte de här behoven. Nej. Så, ja. Ni kommer ju säkert att börja upptäcka det. Jag kan tänka mig, i och med den sista applikationen i den här kursen, så kanske man börjar se det här att oj, jag kanske har flera olika kontroller som vill dela på något gemensamt data. Hur ska jag göra det här så att alla hålls uppdaterat? Typiskt är ju det som man alltid tog som exempel förr i alla fall. Det var ju på Facebook, och mycket av att det här kom till med Redux och React i Facebook var de här notiserna. Som man får, att du får en notis på jordgloben samtidigt som du har en notis någon annanstans, och allt det här skulle vara i synk, vilket det inte var. Det var jättestora problem med att få det här synkat, och då börjar man fundera på de här bitarna lite mer ingående i webbläsaren. Vi kommer att beröra det här. GraphQL är ju någonting som man pratar väldigt, väldigt mycket om också just nu. Men som sagt, vi får lugna oss lite, det kommer. Backend, då är vi ju inne på nästa kurs som vi kommer att titta på, och då är det Node vi pratar om i det fallet som plattform, och då är det ramverket Express som är det absolut dominerande och populära, och det kör vi ju faktiskt i den kursen. Och det är ju helt enkelt för att där behöver man ett ramverk, för att det blir väldigt mycket att handknacka. Och det där annars kan man ju paketera på jättemånga olika sätt och använda sig av på jättemånga olika sätt. Vi får väl se om vi twistar till det. En nyhet i år, nämligen att jag ska ha de föreläsningarna och inte John. Så får vi se vad jag hittar på. Testning. Vi har ju inte berört testning jättemycket mer än att ni har testat på att testa er kod med färdigskrivna tester. Och då har vi ju använt Mocha som testramverk. Här har vi ju andra, Jest, Mocha, Jasmine. Det är väl de jag har i alla fall bäst koll på. Det var ju inte någon som var sådär superdominant. Nej, precis. Utan det är nog mycket upp till vilken kodstil man har. Vi kommer att titta på det här med mobile och desktop. Och så, eller vi kommer i alla fall beröra det. Jag kommer att prata om det som vi kallar för Progressive Web Applications, PWA-er. Det går väl in under det här. Electron är ju det här sättet att paketera applikationer så att de också fungerar på en vanlig desktop-dator. Visual Studio Code kör väl Electron, Slack, Discord, Skype till och med, tror jag. Numera kör Electron. Så det är ju ett sätt att de här webbapplikationerna ni skapar i kursen, de skulle ni kunna paketera och skapa som vanliga applikationer i datorn med hjälp av Electron. React Native, ett liknande verktyg, kanske mer emot mobile. Alltså att kunna skapa mobile-applikationer av era webbapplikationer. Native apps, det är ju helt enkelt applikationer skrivna för, alltså som är native. Nu vet jag inte vad de menar med det här, om de menar native JavaScript-applikationer, för den marknaden är ju lite kanske lurig i det att, det är om de menar med PWA då, i det fallet. Det får jag nästa, jag kan se om det står någonting om det. Nej, det är alltså att man skriver sina applikationer i de språk som är tänkta för plattformen, alltså Swift för iOS eller Java för Android och så vidare. Det är lite intressant att se här de nya siffrorna då på att det här faktiskt minskar, om jag tolkar det rätt. Nu är det ju lite lurigt när det här är en
enkät som rör sig till JavaScript-utvecklare. Jag ser inte riktigt vad som Never heard of it. Okej. Okay. Det blir fler och fler som inte som vet inte vad det här vet är. Vad, ja, precis. Okay. Ja, lite reservation på det. Men jag skulle tycka det var intressant bara att se om det kan se att det fanns PWA här. Ja, Progressive Web Apps. Det är också här, ser vi. Kommer inte riktigt med in på listan. Men det är ju någonting som jag satsar ganska hårt. Jag tror att Progressive Web Apps kommer. Och man har börjat prata om det senaste året. Så jag tror också att derivatan är kraftigt positiv i det här fallet. När det kommer till PWA. Vi kommer att diskutera det mer i kursen också. Men kort kan man säga det att vi skriver applikationer med de här teknikerna vi kan, kända webbtekniker med standarder, och sen kan vi ändå få dem att kännas som en vanlig telefonapplikation eller mobile application utan att vi behöver publicera den här via någon webbstore eller appstore eller sådär. Övriga, ska vi se vad vi hamnar på här. Ja, just det, vad använder ni för andra verktyg mer än JavaScript? Frågar man JavaScript-utvecklarna och Python, populärt, POP, populärt, Java, C-sharp, .net. Ruby, ja, och så vidare. Ja, jag vet inte om man kan dra några växlar av det där egentligen. Det man kan säga är att ni kommer inte vara rena JavaScript-utvecklare. I väldigt många fall så behöver man kunna, liksom, kommer man att hamna i situationer där man också använder andra språk och andra ramverk, och då är det bara att sätta sig in i dem helt enkelt. Och sen är det här väldigt mycket vilka problem som man ställs inför. Vad det är för något typ av språk som är intressant att använda sig av. Ja, här har vi mer. Browser API-er som är intressanta. Vilka browser API använder? Ja, då ser man Service Workers här då. Det är ett API som vi kommer att diskutera som har blivit väldigt populärt. Progressive Web Apps. Det är inget browser API. Så jag vet inte riktigt. Webbkomponenter kan man väl se som en samling av browser API-er i alla fall. Det är ju Progressive Web Apps med, men det är mer ett förhållningssätt till hur man skapar de här applikationerna. Om det inte nu har fått någon ny betydelse? Nej, jag tror bara att det är fel. Ja, lite andra. Vi kommer att beröra många av de här API-erna som står här. Jag har en sån föreläsning i slutet där jag går igenom lite API-er som kan vara bra att känna till. Build Tools, Webpack, populärt. vi använder det i kursen med, kanske inte utnyttjade fullt ut, mest för att vi inte vill låsa oss riktigt, utan vi vill försöka hålla det så standardiserat som möjligt. Men visst, ni kan göra väldigt mycket grejer i Webpack. Mycket är ju att Webpack kan bygga om er kod också, så att, i alla fall tillsammans med Babel, så att ni får bakåtkompatibilitet till exempel. Nu bryr vi oss inte så mycket om bakåtkompatibilitet i den här kursen, utan vi tittar på standarderna. Men om man skulle vilja ha det så kan man ju nyttja till exempel Webpack för det där. Vad använder man för andra? Här har vi utility libraries. Det här jag tycker jQuery hör hemma, inte bland ramverken. Alltså ett bibliotek för att underlätta för utvecklaren. Lodash. Moment har jag aldrig hört talas om. Det borde jag säkert. jQuery underscore. Men Moment tror jag är typiskt för att datum och tidshanteringen i JavaScripten har ju vissa utmaningar. Ja, det har du märkt stött på. Ja. Så Moment har jag för mig underlättare där. Ja. Typ. Jag borde veta det bättre än så, eftersom jag använder mig av det. Men det var ett tag sedan. Ja, men utility libraries, det man kan säga om dem, de är oftast lite snällare än ramverk. För du kanske inte förbinder dig att använda just det här så hårt som man gör med man har ett ramverk. Det är mer lösryckta funktioner där det finns behov. Man behöver inte köpa hela koncept. Nej. Vad använder JavaScript-utvecklare för texteditorer då? Jo, och där ser vi ju, det har också ändrat sig de senaste åren bara. Visual Studio Code har ju kommit och segrat något fruktansvärt. Tidigare så var det ganska, Atom var ju populärt, WebStorm, Sublime, Vim har alltid varit någorlunda populärt, även om jag aldrig kommer överens med det. Så att, ja, ni känner ju igen det i alla fall på det sättet. Sen ska vi se här, jag för mig, det fanns någon god sammanställning, men jag hittar inte den nu, för det ser helt annorlunda ut när jag kollade den här sist. Men det gör ingenting. Här har de dratt lite slutsatser. Okej, det här är lite öppna frågor då för utvecklarna. Det är på rätt väg. Det är överkomplext, alltså det blir mindre och mindre komplext i alla fall. Överanvänt online. Ja.
This survey is damn long. Ja, vi ska kanske också sluta med det där. Men det kan i alla fall vara intressant att se vilka tekniker som finns och hur de håller sig. Vi kommer inte att ha en kurs, eller som det ser ut nu har vi ingen kurs i React. Vi har ingen kurs i Redux eller något så här heller. Men inom ramen för kurser så... Helt okej att använda det. Mm. Vi hade till och med nu i förra kursomgången en student som skrev den här sista applikationen React. Ja, just det. Det var ju lite intressant att se. Jag vet inte om jag rekommenderar det. Har du stenkoll på webbkomponenter och är trött på det där och vill göra något nytt så kanske. Men annars kan jag nog rekommendera att göra den som webbkomponent. Ja, alltså har man ingen erfarenhet av det här tidigare eller någon djupare erfarenhet av det här tidigare, då ska man definitivt göra det. Som vi instruerar och, i kursen här. Liksom. Men är det som så att man kan det på sina fem fingrar och vill ha en utmaning och någonting att syssla med på julafton, så då kan man ge sig på någonting nytt såklart. Mm. Det är ju tillåtet. Ja. Men inget vi rekommenderar för de flesta. Vi kommer säkert återkomma till den här kanske framöver. Ja, nästa år kursen går så får vi väl se. Ta upp det. Det är väl det korta vi hade idag, va? Ja. Inte så mycket content. Vi kommer att börja koda lite mer här snart. Ja, det här med om man ska vara kvar på kursen eller inte kanske vi skulle ta upp. Ja, det ska vi ta upp. För det är som så att vi har den här 3-veckors-regeln. Där har ni gjort era upprop och vi har fått in vissa som har kommit på att de har glömt det där och vi har fixat till lite och sådär. Men vi har ju också kollat förkunskapskraven då. Ja, och då finns det några stycken väl som har väldigt bristande förkunskaper. Ja. Ja, man så i princip inte har gjort någonting i någon annan kurs. Nej, det finns inte ett spår. Nej. Och vi kommer ju att meddela er via mail. Och ni kommer att avregistreras då från kursen. Men de absoluta majoriteten av studenter har ju i alla fall gjort en examinationsuppgift i 021. Så att, sen är det väl kanske någon som borde fullfölja den som har en komplettering och sådär. Ja. Men gör man inte så, nej, då har man inte visat att man har förkunskapskrav. Och det är också en sån här grej. Titta på era, ni vet ju, i alla fall i våra kurser så sätter vi ju issues. Om ni har fått en komplettering på en examinationsuppgift så får ni en issue satt på GitHub. Gå in och titta på den där issuen och se. För det står ju där vad ni ska göra. Ja, och jag brukar försöka gå igenom de här och bampa dem som inte, alltså... Skriver bara en kommentar och bör ni få, om ni har er e-postadress rätt inställd, bör ni få en liten uppdatering då. Att, nu har Mats varit inne och bampat er här lite. Ja. Nu ska vi återgå till flyttpackande. Ja. Jag ska titta på lite det här mer asynkrona inför imorgon. Se om vi ska förändra någonting. Men jag tror att jag gjorde en rätt stor uppdatering till det där förra året. Så att det är nog inga större grejer jag behöver ändra. Ja, men det är rätt mastig föreläsning imorgon ska man vara medveten om. Det är mycket och det är ganska tungt. Och det kan nog behövas titta på några gånger. För det är ändå lite komplex kod. Även om jag har försökt strypa ner det så långt det går. Och jag ska väl titta på hierarkiska kluster eller vad det nu är för någonting. Jag vet inte. I Web Intelligence. Ja. Ja, men vi kommer att ses i slutet på veckan innan vi packar ihop vloggarna här ute på Kalmar Nyckel. Tack. Och. Hej.